Ja, då får jag säga god morgon igen här till den fjärde sändningen utav Fredagssoffan. Vi har ju den här fina skylten här. Och det är jag, Janne Persson, här då som hälsar dig välkommen till den här soffan idag. Och jag jobbar ju på personalförhandling här på Stadskansliet då. Vi är ju några medarbetare som tror på den här idén att det här kan vara ett sätt att förmedla lite information om hela koncernen. Vi är ju så väldigt många olika verksamheter i vår stad. Och jag var inne på Bamboozers internetsida här i går kväll och tittade. Och då toppar program nummer ett toppar med över 400 tittare då. Eller visningar ska jag säga. Och sen så följs det ut av andra sändningen och tredje sändningen. Och just idag så har vi tittare i New York, om jag är rätt underrättad här. Den här sändningen får jag ju börja med att be en hel förvaltning om ursäkt. För att jag kallar ju inte arbetslivsförvaltningen arbetslivsförvaltningen, utan jag kallar dem någonting helt annat i förra sändningen. Jag rättar mig till slut där så att det blev lite ordning på den sändningen. Men det är ju arbetslivsförvaltningen då som har hand om det här med sommarjobben till ungdomarna här i Borås stad. Så att om ni nu har idéer så ska ni kontakta dem eller kontakta er förvaltningschef, så förmedlar de det här som ni har idéer om hur vi kan få ut våra ungdomar på sommarjobb 2013. Och idag så har vi då för avsikt att ta upp en demokratifråga. Borås stadspolitiker har tagit initiativ till att ordna ett val för alla barn som är födda 2000-2008. Och de är ungefär 10 000 till antalet. Och det de ska rösta om här nu då, det är en lekplats i stadsparken. Och då har de tre olika alternativ att rösta på. Och jag har två gäster i soffan. Kommer att växla här under sändningen. Och min första gäst är Katrin Sangberg. Du är välkommen hit, Katrin, och sätta dig i soffan. Tack, tack. Och du jobbar ju på kommunikationsavdelningen här på Stadskansliet. Ja. Ja. Berätta lite grann om dina arbetsuppgifter på den avdelningen. Vad gör man på kommunikationsavdelningen? På kommunikationsavdelningen i stort så jobbar vi med vår webbplats, med personaltidningen Saxen, hushållstidningen såklart Borås, vår närvaro i sociala medier, marknadsföring, annonsering, massor av olika saker. Ja, ja, spännande jobb med andra. Ja, det är det. Det är varierande och så här. Ja. Ja. Och sen har du varit inkopplad på det här med lekplatsvalet. Mm. Kan du berätta lite grann om syftet med det här valet och idén och så här? Ja. Grejen är ju den att lekplatsen som finns i stadsparken är fruktansvärt sliten och nedgången och gammal. Du, och behöver göras om. Jag har kort på det. Ja. När jag var där. Oj. Och då förstår du att den är gammal. Ja, och då var du barn. Då var jag barn, ja. Ja, just det. Jo, ja. Men det minns jag nu. Ja, ja, den är jättesliten. Så ja. den behöver byggas om och tekniska nämnden har fått okej på att göra det. Och göra den investeringen. Ja. Och sen är det som du sa då ett politiskt initiativ att barnen ska få bestämma hur den ska byggas om. Har de kommit in med förslag? De kom in med massor med förslag från början, och så har man plockat ut tre då, eller? Nej, tyvärr. Nej. Är det inte så, utan det är tre konsulter som har ritat de här tre olika förslagen. All right, ja. Ja, och så utifrån vissa kriterier då att det måste finnas vissa grejer med och det ska vara en modern lekplats som är top of the line nu. Ja, det måste vara proffs som gör de där delarna liksom, va? Ja. Ja. Okej, jag förstår. Mm. Du, jag såg att statsministern Lars-Olof Danielsson gjorde reklam på den här skolmässan som var på Åhaga för några veckor sedan. Och du har ju själv varit ute på någon skola också, Slättäng. Ja, precis. Och när de berättar, är de entusiastiska här då? Ja, det var helt fantastiskt faktiskt att vara med i en vallokal och se barnen rösta. Ja. Det var ingen lek, utan det var på fullaste allvar. De var väldigt seriösa och förberedda. De visste vad de skulle rösta på, de visste vad de tyckte.
Och de visste hur de skulle göra. Okej. Så det var, ja. Lärarna hade förberett det med en diskussion lite grann då och pratat om det då. Ja. Och det är lite så det här valet är uppbyggt, att det bygger på att lärarna pratar med eleverna i förväg om de här tre alternativen och om demokrati och om val och hur det går till. Och sen ska de ta med sig barnen till ett bibliotek och rösta där. Okej. Ja, men så har vi även en mobil röstmottagning som åker runt och tar emot röster som man får beställa då. Och ja, där har jag hört mycket positivt också, att barnen har varit så otroligt engagerade och intresserade. Ja, och det slutar inte idag det här valet, utan det fortsätter till och med söndag om jag förstår det rätt. Ja, stadsbiblioteket har ju söndagsöppet, så att den vallokalen är öppen till och med söndag. Och så är det ju då sammanräkning och såna här saker. Vem räknar rösterna och hur fungerar det? Mm. Det är representanter från ungdomsrådet som kommer räkna rösterna på måndag eftermiddag. Ja, okej. Okay. Mm. På måndag eftermiddag, så då får vi resultatet framåt tisdag morgon då, eller hur? Nej, vi räknar med att presentera det på måndag kväll. Okej, okay. Ja. Då blir det direkt sändning så här då. Så. Vi ska försöka webbsända det, ja. Okej, okay, vad kul. Det ska vi göra. Lite och, valvaka då. Ja, precis. Och rösträkningen är ju öppen för allmänheten, så att man får komma och följa den på plats om man vill det. Det är här i stadshushallen. Ja, det är vi börjar räkna klockan 4. Ja, vad bra. Mm. Alla som är intresserade kan komma klockan 4 på måndag då. Och titta på rösträkningen där. Mm. Sen har vi det här då. Då vinner ett förslag här. Och sen ska det sättas igång och byggas och så här. När kan vi se barnen leka i parken igen? Ja, det är ju en process innan den nya lekplatsen kommer stå på plats. Ja. För barnen är det förmodligen en evighet innan det händer någonting. För att nu är valresultatet klart på måndag. Och sen ska det göras en upphandling. Och det är ju ett stort arbete i det. Ja. Men sen räknar vi att lekplatsen ska byggas under sommaren. Okej. Och det är väl lämpligt, invigningen är inte spikad än, men det är väl lämpligt att den är när skolorna har dragit igång igen. Så att barnen kan komma dit med sina klasser förhoppningsvis. Mm. Och ja, det blir ju då lite bygglov ska sökas och så. Det finns ju faktiskt en anledning för skolorna att ta upp hela den processen också. Så kan ju barnen få en inblick i helheten. Liksom, att ja, det kanske vore något. Det är inte bara valet och sen så är det bestämt. Nej. Sen så har vi alla de andra processerna också. Liksom. Precis. Mm. Mm. Ja, vad spännande. Jag tackar dig Katrin för detta. Ja, och så ska vi ta och byta gäst då. Då har vi Sakiba Ekic. Du får komma här och sätta dig i soffan Sakiba. Och du jobbar ju på ännu en avdelning då här på Stadskansliet. Ja. Personalförhandling och så har vi kommunikationsavdelningen. Och du arbetar på något som heter kvalitet och utveckling. Ja, det stämmer det. Kan du berätta lite grann om dina arbetsuppgifter på den avdelningen? Ja, jag jobbar ju med ungdomsfrågor och särskilt ungas inflytande. Mm. Jag jobbar bland annat med vårt ungdomsråd som ska vara med och räkna rösterna. Som ska vara rösta då, ja. Okay. Precis. Och Boråspaletten, vårt arbete med ungas inflytande. Ja, just det. Vi är förhållandevis duktiga på det här med att jobba med ungdomsfrågor i Borås. Vi vann något pris här de sista också, va? Ja, det gjorde vi. Vi fick en utmärkelse av Ungdomsstyrelsen 2010. Där vi fick mycket uppmärksamhet kopplat till vårt ungdomsarbete. Vi har ju ett brett utbud av fritidsaktiviteter för unga. Vi har jobbat hårt med det här med feriejobben för unga som du nämnde innan. Ja, just det, ja. Och så självklart vårt arbete med ungas inflytande. Ja, så det är väldigt roligt. Ja. Jättekul. Mm. Och du har varit ute och föreläst om detta i andra kommuner och så också, eller? Vi har haft många kommuner här på besök också. Ja, okay. Och det är ju väldigt roligt att vi kan dela med oss helt enkelt av vårt arbete. Våra erfarenheter där, ja. Ja, och varje studiebesök så lär man ju sig själv något nytt. Så det är kanonbra. Rätt att se på studiebesöken på det viset. Ta vara på den absolut. Kunskapen som också kommer in där, ja. Ja. Ja, det är kul att vi håller oss framme i Borås stad där. Jag läste någonstans att det här valet då, som vi pratade om, lekplatserna här. Det sågs som ett smart initiativ. Och det är klart som, jag har jobbat som lärare tidigare, ja. Och jag kan ju se att man får en väldigt fin förståelse för processen här då som barn och det här med hur man väljer och vad man bör tänka på. Vad tror du att ett sånt här val betyder för barns demokratifrågan för barnen?
Ja, demokratin är ju någonting som varje ny generation måste lära sig tro på, eller hur? Och jag tror att det här är ett bra tillfälle att visa på rent konkret att så här kan det gå till i en demokrati. Så här kan det gå till att påverka. Sen tror jag vi har väldigt duktiga pedagoger ute i våra skolor som pratar med barnen om rättigheter, om inflytande, om demokratifrågor. Och det skapar ju själva grunden för att förstå. Ja, just det. Mm. Och här får man verkligen praktiskt tillämpa det då. Ja, verkligen. Kan man använda det i några andra frågor också, tror du? Själva val? Ja, valprocessen. Att är det nästa, vad är nästa grej som vi får se ungdomar eller barn välja? Absolut, ja, ja, det är ju jättespännande. Men det här är väl en av de första riktiga valen i Sverige. Jag läste någonstans att vi ligger i framkant där, Borås stad. Och det var något initiativ som har gjorts i Göteborg, tror jag. Precis. Tidigare. Ja, jag tror ju absolut att fler blir inspirerade av den här typen av aktivitet. Absolut. Säkert. Ja, och du är också involverad i någon konferens som anordnas idag. Det handlar om hur tar Borås gemensamt ansvar för barn och unga? Ja, det stämmer. Vi såg ju att vi gjorde väldigt, väldigt många bra saker i Borås. Och vi ville helt enkelt visa på alla de goda exemplen som görs. Okay. Och helt enkelt hjälpa folk hitta varandra. För nu är vi så pass stora i Borås stad att ibland känner vi inte till vad den andra gör på någon förvaltning. Så vi tänkte att det vore väldigt bra att plocka upp alla de goda exempel som finns i stan. Sen har vi också bjudit in till exempel Norrköping kommun som ska berätta om sociala investeringsfonder och hur de jobbar med det. Så vi hoppas på en bra dag med mycket inspiration och lära av varandra. Ja. Mm. När börjar den här konferensen? Den är igång alldeles nu. Den började 8:00 så jag ska iväg dit efter detta. Då tog jag dig ifrån det engagemanget. Ja. Men, och sen håller jag på hela dagen då? Det håller på fram till 16:00 så det är olika seminarier, föreläsningar. Men också en mingel- och nätverksdel där man kan gå och titta på olika montrar och prata med olika organisationer. Rädda Barnen, Ungdomsrådet, Census är där, Brygghuset. Så ja, just det. Det är många man kan träffa. Vi har fått bred uppslutning och det är väldigt, väldigt roligt. Jättekul. Och just det här att lära av varandra, liksom, där gillar jag den idén. Och som du säger att Borås stad är ju så väldigt stor. Så att vi har ju, som du påpekar här och som syftet är med hela konferensen, nu en möjlighet att se varandra då liksom och absolut ta vara på varandra där. Jättespännande. Okej, då får jag önska dig lycka till med den här konferensen då, Sakiba. Vi brukar ju avrunda med vädret. Nu fick jag inte med mig min lilla hjälpreda här idag. Men vi kan ju titta ut här och det ser ju lite gråmulet ut. Kan det vara 5-6 grader? Kan vi höfta? Kan nog stämma. Ja, jag tyckte det var ganska varmt när jag gick ifrån bussen och hit upp till kontoret idag. Och jag kan väl säga som så att jag ska inte sitta här och berätta om vad som händer i helgen. Men för det kan ju ni gå in på hemsidan och läsa om då. Det finns ju evenemangskalender där och grejer. Men jag vet att personalklubben Merkraft har en föreställning på My Fair Lady på Folkan i helgen. Och på lördag så kommer jag vara där. Och vem vet, kanske är du där också. Så att då ses vi. Och jag heter Janne Persson och jag tackar för att du har tittat idag.